Fler och fler barn föds nu i västvärlden med antikroppar mot glutengliadin och med tydliga reaktioner från immunförsvaret på gluten. Dagens brödvete gjorde sitt intåg i Sverige först under 1900-talet efter ett omfattande förädlingsarbete, kromosomförändring, en form av genmanipulering som gav nya, härdiga sorter. Det var på 1900-talet odlingen av vete fick någon större omfattning. Vetet är idag den mest använda mjölsorten till bröd och olika bakverk. Vetets höga halter av gluten gör det lämpligt att använda vetemjöl som ett inslag i brödbak med andra mjölsorter. På 50-talet introducerades en ny malteknik där vetet valsas i stålvals som gör att mjölet blir mer finfördelat och glutenet exponeras mer. Man började även att tillsätta extra gluten i bakverken i form av rent gluten som framställts genom en process där mjölet tvättas för att kunna utvinna gluten i ren koncentrerad form. Skadorna, följdsjukdomar och överkänslighet för gluten och mjölk visar sig nu allt längre ner i åldrarna, som till exempel bokstavssjukdomar. Ingen verkar vilja eller våga att öppet lyfta fram frågan om glutens egentliga giftighet och skadlighet i större mängder. Det handlar ytterst om en hel industrinäring, från ax till limpa. Immunförsvaret uppfattar gluten som ett gift och tarmslemhinnan uppfattas nu som kroppens fiende. Immunförsvaret försöker eliminera källan till skadan genom att förstöra tarmslemhinnan. Till följd av detta sker rubbningar i kroppens immunförsvar, hormonsystem och endokrina system. Den skadade tarmen fungerar inte längre och näringsupptaget reduceras kraftigt. Skadorna på tarmen resulterar också väldigt ofta till andra former av allergier och flertalet andra överkänsligheter. Skadorna av det moderna spannmålet och den moderna mjölken visar sig ofta som till exempel diabetes, psykiska besvär, luftvägsbesvär, infektionskänslighet, öron-ögonbesvär, reumatiska besvär, små febertoppar, eksem, hudbesvär, diarré, förstoppning, uppsvälld buk, övriga mag-tarmbesvär, bristsjukdomar, anemi, blodtrycksbesvär, hormonella rubbningar, övervikt, undervikt, överdrivet sockerbegär, sköldkörtelbesvär, med mera. Generationer har skadats av spannmålet och mjölken, vilket nu visar sig allt tidigare hos de yngre generationerna. Anlag och antikroppar förs vidare från mamman. En läckande och skadad tarm hos modern kan tillåta gluten att passera över i barnets blodomlopp, vilket även kan medföra att andra antikroppar från modern kan nå barnet redan i moderlivet. Även här spelar faktorer från mammans bruk av mjölk och mejeriprodukter en avgörande roll under graviditeten, då barnet redan nu utsätts för påverkan från mängder av hormoner, antibiotika, att glutenintolerans, celiaki, inte uppmärksammats mer än det gjort hittills, är på grund av att det oftast missuppfattas och tolkas som en form av allergi, vilket är helt felaktigt. Det finns sedan tidigare böcker runt ämnet glutenintolerans och celiaki på marknaden, men ingen som går på djupet med problemen av de följdsjukdomar som följer i spåren av spannmålet och mjölken. Nu har den första boken i serien, De vita gifterna, gluten och mjölk, källan till moderna sjukdomar, givits ut på svenska marknaden. Här sammanställs ett mångårigt arbete med att kartlägga sjukdomar kopplade till gluten och mjölk, och den kan beställas via www.kunskapskällan.se.